Chilla tillsammans, Sexfrysa och Terios. Ja. Yeah. Spelar du också in? Ja, spelar också in. Ja. Yeah. Men ja, yeah, vi kör Let's Play Minecraft Online igen. Vi har inte gjort något sen förra avsnittet. Bara satt ut de här fansen, men... Och klaga inte på min FPS, att den ligger nere på 20. Jag renderar mitt förra klipp samtidigt som jag gör här. Men ni får stå ut, vi behöver ändå inte klaga. Va? Ska vi bygga då? Och jävla trickshot. Vad ska vi bygga i detta avsnittet då? Vi fortsätter bygga, vi bygger... Vi måste plantera mer djungelträd så vi kan bygga hus och så här på andra träd. Eller så kan vi ha varsitt rum på de här träden. Mm. Jag vill ha i detta hur... Det där ska jag ha som du står bredvid Terios. Ja, jag ska... Det här jag ska ha. Nej, det här ska jag. Men det här hade jag paxat. Nej, det sa du inte. Wille får ta det nu, skitsamma. Jag vill vara neighbor med Wille här. Nej, jag ska vad heter det, trickshotta. Ställ dig på taket någon. Nej, jag vill inte dö. Ställ dig på taket någon. Det där taket där, ställ dig. Ja. Nej, men jag ska, mitt hus ska vara här uppe, bossen, ni vet. Jo, men ställ dig på taket. Jag ska testa trickshotta dig. Ja, jobben, ja. Okej, Jonte, jag testar trickshotta dig. Vänta lite. Vill jag skjuta boom, inte något? Au, jag dog! Ta inte mina staff. Nej då, ligger de där nere? Dog du på den distansen? Ja, eller hoppade du ner till marken? Jag hoppade ner 2 gånger. Uh-huh. Hur fan ska jag komma upp nu då? Jag tar din waterbucket. Upp, boom! Den är mitt inne i spider allt. Jag är här. Vänta, jag tar din waterbucket, jag har den. Vi har spelat in i typ Terios, kan du skriva upp 54? 18. Okej, hur du häller det? Ah, var någonstans? Någonstans bara. En spider efter mig. Jag häller det där. Häll det fort, där dog jag. Nu jag vet vad vattnet är nu i alla fall. Men Ville, kan jag få, för jag hade typ minat 5 stacks eller 10 stacks logs, så jag vill ha lite mer planks. Okej, du kan få 32. Nej, men seriöst. Någon stack planks. Ja. Jag vill vänta på Jonte. Jag vill också in. Du. Tja. Tjubrema kan flå. Var är mina staffs? De är där. Och här har du din waterbucket. Eller vänta, den behåller jag. Det är säkert. Jo, verkligen inte. Okay, jag måste förlora sin waterbucket, då jävla blir det krig. Ifall jag inte blir av med den, vet du då. Då hämtar han sin fina armor. Han hämtar sin mamma. Mamma, han tog min waterbucket. Tyst, ingen skulle få reda på det. Vad gör du? Ja, vadå, har du problem med det eller? Ja. Ge mig lite plankor. Chilla. Eller logs vill jag hellre ha. Vi bygger på våra hus och så ser vi hur snygga de blir när vi är klara. Ja, mitt hus är redan förbeställt att det ska vara det fulaste. Så snälla, ta inte den idén. Wille, kan du ge mig lite löv? Jag har bara 3 stacks. Ja, men det räcker typ med... Det ligger en stack där nere. Va fan då? Boom! Kolla vad det står här. Eklöv. Terios hade redan slått vad om att hans hus blir fulast, så... Lycka till, Jonte. Vem är snyggast? Det är bara det att jag vet inte ett skit hur min design ska vara, men... Inte jag heller, jag bara bygger. Jag gillar hur stort mitt hus blev. Men alltså, ska man våning över det här? Det är 2, 3. Det är 3 gånger 5. Det är faktiskt vackert. Det är 3 gånger 5 block. Det är vackert. Don't complain about this. Det är 3 gånger 5 block stort. Ja, problem. Mm-hmm. Mitt kommer inte vara så här litet, bara så att ni vet det. Det är typ som Hugos.
Det kommer inte vara så litet. Du går 5x3 block. Men sluta. Jag gillar dig alltså. Hockey. Jag gillar det. Ha? Gud. Såg du på den, Hugo? Yes. Ha! Yay! Så, vänta lite. Vi måste räkna upp ut typ var mitten är typ. Nej, men 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och glöm inte att subscribe på Jontes kanal. Den är i description, som det var i del 8 också. Hans kanal är asgrym. Han har Hunger Games och Let's Plays och allt sånt där som ni gillar att titta på. Så gå gärna in där på prenumerera. Ja, jag har mycket videos. Det är helt sjukt. Ja, gå gärna in och prenumerera på Ville. Han har över 100 videos snart. 50 000 prenumeranter. Något sånt där. Jag kommer inte ihåg. Jag tappar räkningen. Men... 52 000 prenumeranter. Helt sjukt är det i alla fall. Det är sjukt så dåligt typ. Han har, vill ni veta hur många subs han har? Då lyssnar ni på mig. Han har 52 388 subs minus 3588. Så alltså har han 0 subs. Och han har så här många videos. 188 minus 188. Japp. Jag höll inte en snake. Jag kunde lämna ett neurodjurt och ni bryr er inte ens. Nej, det gör vi inte. Faktiskt inte. Så. Åh, så vill jag också ha det, Wille. Bow, tack för att du påminner mig. Men, mitt hus då? Ingen sa något om mitt hus. Helt where I'm alone. Ja. Ja, men alltså mitt hus, det är skitsnyggt. Då. Mamma. Alltså, det är... Är du efter eller? Va? Vad sa du så för? Det var inte ens kul. Okej. Okay. Tjubre, Wille. Ah! Du bygger värsta wannabe mig-huset. Wannabe mig-huset. Vadå? Jag tror ingen vill vara som du. Har du 2 block i tak? Fett smexy! Hugos hus 3x5 block 2 block i tak. Yes. Always. That's how I roll. Så vänta, när börjar vi spela in? 54. 54, okej, bra. Eller 18. Ja, men ja. Ursäkta att jag är lite hes. Som han sa i förra videon. Och i förra videon. Och förra videon. Glöm inte förra videon. Jag ska laga balkong. Där. Då ska det ta. Det skulle jag också vilja. Du bara härmar mig, ditt svin. Vem är det som härmar? Du. Jag ska ha sån med värsta djungellöven. Bara för att jag ska göra det så gör du det, ditt svin. Nej, men jag ska ha sån typ verkligen, verkligen överlevnad här uppe. You don't say. Mitt är vackrast. Always. Man säger ju också vackrast. Vad säger man annars då? Snyggast? Ja. Det går inte för sig. Vad har du lärt dig det språket? Skål. 1, 2, 3, 4. Jag kunde ha dött här. Och ni bryr er inte. Jag kunde också dött, men ni sa ingenting om att jag skulle akta mig. Faktiskt inte. Jag älskar våran logik, jag inte. 1, 2, 3, 4. Jag hade kunnat dö av hjärtstillestånd över att jag räknade, men ni brydde jag verkligen ingenting. Vadå? Förlåt, det ska inte hända igen. Så liksom, okay. Skulle man bry sig liksom? Jag menar det. Det är bara Jonte så. Mitt hus blev ju inte snyggt ens. Vi kollar på det nerifrån, ser hur det ser ut. Innan jag osaka. Åh, så fel jag. Jag är på tiny, så det går inte så bra att se det. Men jag tror det är snyggt. Jag tror det är snyggt.
Ja, jag tror mitt hus blev lite större än ditt. Tyst! Bara tyst! Ja, jag har en väg upp till mitt i alla fall. Tyst. Har jag också. Jag vill veta hur den ser ut. Om några timmar har jag en väg. Oj. Nu är frågan, ska jag ha logs? Eller ska jag ha träplankor? Ja, träplankor blir snyggt. Nu kan jag bara vad jag skulle göra. Goda. Jag gillar vår statistik med djungelkojor. Den är inte fin alltså. Vadå inte fin? Hugos är lätt snyggast. Men vadå? Vad är för fel med den? Ja, du ser väl det själv. Vad menar ni? Menar ni att den var fin? Ja. Att den var vackrast? Mm-hmm. Tack. Jag gillar inga de nya. Vad gör du? Jag försökte i alla fall. Oh! Nej, snälla nej. Jag slår ner dig. Nej, seriöst, jag kommer dö. Jag vill inte det. Detta är min typ balkong. Nej, jag vill inte det på riktigt. På riktigt vill det. Jag missar. Nej, vill på riktigt. Vänta. Inte det. Vi ska trickshotta Jonte från ditt fönster. Yes. Du kommer typ vända dig tillbaka mot mig och så döda mig istället. Var är Jonte? Var är han? Han sniker typ och gömmer sig. Hur fan ska jag komma hem? Sådär, ja. Trappor. Jag skulle leta efter Jonte. Ja, han är där ute. Han bygger en balkong. Jag tar honom. Jag skjuter honom. Vad jävlar, Wille. Just det. Mitt svärd i krokarna igen nu. Aj! Aj! It hurts. Vi trickshotar. Skulle det där pricka att jag inte så skulle flyga ner. Den träffar mig. Det var fint alltså. Mitt hus blir skitsnyggt. Mitt kolla blev mitt asnyggt. Men alltså bara kolla på mitt. Ni behöver inte ens skoja om att det är snyggt. Jag förstår inte vad du menar. Alltså vadå skoja om att det är snyggt? Men hur länge har vi spelat in nu, Jonte? Vi har spelat in i 6, 7, 12 minuter. 12 minuter. Okej. Ja, alltså mitt hus, det... Det är lika snyggt som vanligt. Nästan tårögd. Nästan. Hej, vad gör du här, Jonte? Nu skjuter vi. Nej, skitsamma, Ola. Du, Jonte, kolla mig. Zip, tip, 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 tip. Fire. Pow! Aj! Jag sköt mig själv. The saver. Okej, han savade inte. Jag ligger Willis stubs. Jag vet inte hur jag ska komma upp. Men ja, vad fan tror du? Helvatten. Ja, då skulle jag vilja fixa en replay på, men jag orkar inte det. Oh shit, Tamoya. Tog du upp mina grejer? Typ lite. Jag vill gärna ha tillbaka dem. De var ganska dåliga, men... Shovel. Vänta lite, jag ska bara stänga in det. Du tog upp hälften av mina staffs, Jonte. Tycker jag att vi måste diskutera det här i en minut. Vad hade du? Du hade såna och såna. Ja, jag vill gärna ha tillbaka min helmet också. Nej, jag väntar, jag hade ingen helmet. Just det. Alltså. Nej! Du höll ju bort mina wines! Jävla dum huvud! Alltså, du ska dö! Nej! Vi jagar varandra i träkojan. Det är skitsamma. Räckte det precis. Det var troll! Nej, nu är jag död.
Du dog. Min knapp fastnade. Nej. Okej, jag spawnar i alla fall här. Vi måste laga en väg. Eller en parkeringsväg. Vi kan fixa typ... vänta. Men skitsamma. Du höll på att du dödade mig. Så... Det här gillar jag. Jag ska ner härifrån. Jag körde Indiana Jones style, bara hoppa. Hur ska man ta sig upp? Jag vet inte. Jag behöver i alla fall en ny sats. Jag vet exakt hur jag ska komma ut till mitt hus i alla fall. Jag har redan lagat en väg upp till mitt hus, så shut the fuck up. Yes, jag med, så shut the fuck up. Shut the fuck up. Jag kommer lätt klart bygga den snyggaste, alltså. Oh, därför att mitt Minecraft går 28 FPS, ännu bättre än förut. Alltså, ditt Minecraft fryser. Men jag renderar en video samtidigt. Har du märkt att det fryser? Eller hur? Kanske borde ge det en filt. Ja. Det där gillade den inte. Nu ska jag fixa... Jag ska försöka komma upp dit på något sätt, men alltså... Jag byggde en väg upp vid mitt träd. Med vines. Yes. Grymt. Min pappa kommer in hela tiden och står idag. Jaha, men alltså... Mitt hus är faktiskt inte lika fult längre. Men det är seriöst inte det. Jag fick ett sms, bara kolla. Vilket skämt. Var det du som hoppade ner här, Olle? Jag bara lånar lite wine här. Det var verkligen en uppväg, eller Hugo. Ja, men du har inte hittat rätt uppväg. Här är en trappa. Ja, där ska det blocket ska du stå på. Okej. För att komma upp. Hur har jag gjort här? Har jag gjort logs där? Okej. Nästa gång jag inte kommer upp så dör han. Nej! Nej! Jag gillar min arabiska. Jag älskar den. Den är fett grym. Har du tränat på den? Jag har typ tränat på den flera år nu. Men den... Det är fett skönt med... I don't understand the logics in my house. Jag fattar inte riktigt designen. Jag designade det själv och så fattar jag inte ens. Du, jag gillar din nedervåning. Det är så jävla stort. Alla våningar är lika stora, eller? Nej. Inte. Du Nej, kan ju se nedervåningen. Det är astor. Men vad bra. Då behöver jag inte ändra. 3x9 block. Nej, 3x5. Ja, men detta avsnittet är slut. Yes. Och glöm inte sista gången att prenumerera på Jontes kanal. Description finns han i. Han är fast där. Okej, ja, men ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hejdå. Men tyvärr så kommer det inte komma ett videoklipp efter detta. Eller jo, kanske senare. Men, inte på det här. Inte på hela 2012 kommer det en video mer på min kanal. Du skojar. Det kommer du göra på mig. Ja, det kommer du göra på mig också. Jag bara skojar med er, ni behöver inte vara oroliga. Har du inga slutat? Ja, men... ja, men i alla fall... Vi ses i nästa video, ha det så bra, så ses vi, hej då! Ja, ha det så bra, så ses vi i nästa video. Och det där slutet gillade jag. Jag gillar att jag sa det jättefort och du bara, ha det så bra, ses vi... Jag bara, ha det så bra, ses vi i nästa video, ha det bra, hej då!